Det här är nog den tidigaste sjösättningen som jag har varit med om. Mina normala minnen av en sjösättning är vitsipporna som har slått ut längs vägkanterna och man ser dem när man kommer och kör med traktorn. Det har de inte hunnit göra i år. Det är också lite speciellt för mig i och med att det är sista gången jag hämtar min båt på landsbygden där den står i sitt tält. Nästa år har jag en annan vinterförvaringsplats. Ni får hänga med mig hela vägen. Från att jag hämtar traktorn, kör ner båten till hamnen och till slut får den i vattnet igen. Och det är något speciellt med sjösättning. Kanske beroende på att man har gått och väntat hela vintern. Och plötsligt så händer det. Det är bara att se till att få båten i sjön. Och jag är lyckligare än någonsin. Och pumpar ur det värsta vattnet här. Ja, en liten bit att åka så att det är nog bäst att jag kollar så att jag har diesel på. Så att det räcker hela vägen. Det är dumt att bli stående med båten och alltihopa bakom mig. Och kört slut på diesel. Ja, det ska nog räcka. Återstår bara att öppna portarna. Plocka i ordning lite där inne, koppla på vagnen på traktorn och sen så ska vi dra ner den till stånd. Det här kommer bli fantastiskt! It's been a long week, trying to make ends meet. Going nowhere fast, I'm so tired of the same routine. No use in walking the line, let's push our cares away. That bottle's calling our name, and we ain't leaving till it's dry. We're about to get our minds right. Yeah, we can keep it going all night. Yeah, we're gonna drink until it's dry. Low lights settling in, the room is picking up. Feels like we're stepping in to shake the day right out. So go on and hit me again. This night isn't done, we're finally letting loose. We're pouring out the good times. Yes, då är vi nere på hamnplan och färdiga för sjösättning. Det var en pers här innan jag kom in genom bommen och alltihopa så. Nu står den på plats. Nu ska vi bara koppla oss traktorn och köra tillbaka den. Och sen om det nu blir imorgon vi lyfter i båten så tar jag min egen bil och drar fram den lilla sträckan här. Det är väl troligt att det blir redan imorgon bitti. Det känns ju fantastiskt, särskilt när man tittar ut över hamnen och ser att det finns inte en enda båt sjösatt än så länge. Så att jag är först. Inte en eka en gång. Inte på den andra sidan heller. Det är lite blåsigt här men. Även på den andra sidan ser ni är det tomt. Men isen har gått och vattnet är öppet så att det är inget att vänta på. Det är bara att se till att få båten i sjön. Och jag är lyckligare än någonsin. Får vi se om det syns någonting här nu. Det är kolsvart ute. Men jag ska se, jag måste slänga på spray i hoden innan natten här också. För det ska bli lite duggregn i morgon bitti ser jag.
Han båtägare är lite tokiga. I alla fall jag. Men nu är snart sprayhudden på i alla fall. Då är det dags för sjösättning. Kranföraren här och vädret är väl inte riktigt så trevligt som det har varit förut. Det är lite duggregn och lite kallare, slått om helt plötsligt. Men det blir nu jättebra det här. Ja, tror du det går? Ja, det kan du prova. Du får 3 försök. Ramlat inte igen då va? Nej. Försök undvika det. Perfekt eller perfekt kört? Det var perfekt framkört säger de. Har du värme, Christer? Värmen har slått på. Kan du inte få den där? Blås på lite Stefan så att han kommer neråt. Så, bra blåst. Robin. Härligt väder, Stefan. Är det härligt när våren kommer? Ja, strandskatorna har kommit. Så vi har längtat efter våren. Strandskatorna har kommit. Strandskatorna har kommit, ja. Ja, det är på 15 stycken har det här på Ja. Nu ska vi se. Ja. Ja, lugna verken så vi vet var vikten ligger. Vinschen brukar vara bra där. Ja, Där har jag ingen märke faktiskt. Några aktamper med Christer. Jajamän. Jag har ett bestämt tag här. Ja, nu drar vi den här akten här. Jajamän. Han går över den i Ja, botten. det gör det. Så kan du följa med kajen här lite. Nu ska vi kolla om det Fett och så. om jag har öppnat alla kraner. Ja.
Här kom det in vatten då. I och med att den här slangen var ju inte ansluten till vattenpumpen, så att här kom det vatten. Och nu har jag stängt kranen, så då är det bra. Står det vatten här nu då, fast det är inget strömt eller så i vattnet, så att jag tror inte det kommer in något mer, utan det är det som har kommit via intaget till på toa som är öppet. Jag brukar normalt sett lägga fast polerna innan jag kör ner båten, men jag visste att i år är det ingen stress, så att jag gjorde det på plats. 12,71. Det är jättebra. Då så, båten i sjön. Det här är ju lite speciellt för mig, för det här är också mitt 10:e avsnitt som jag släpper på YouTube från mitt båtliv. Och jag får väl säga så här att det har varit fantastiskt kul att göra de här videorna. Väldigt kreativt, en del arbete, men mycket roligt arbete. Jag får gjort ganska mycket. Jag kommer inte undan, utan jag gör ett båtarbete varje vecka, gör jag någonting. Och dessutom mer, för allt visar jag ju inte på video. Så jag får väl tacka er som har tittat. Det är fantastiskt kul. Som jag sa i förra videon, varje minut ni tittar är positivt och roligt för mig. Gå ner och prenumerera, för det skulle behöva några mer prenumerationer. Det är ganska många som tittar som inte prenumererar. Och det är naturligtvis ingen krav, men samtidigt så är det gratis att trycka på prenumerationsknappen. Jag kommer nu fortsättningsvis att göra lite mer båtarbete när jag ligger i sjön. Nu blir det enklare för mig att komma till båten. Jag kan cykla hit och så kan jag fixa lite grejer i båten och förbereda den för sommaren. Sen så dröjer det nog inte så länge innan jag ger mig ut på en liten båttur. Och det blir naturligtvis också en video om. Jätteroligt. Nu kör vi vidare. Nu ska vi göra som så att nu ska vi starta upp motorerna och så ska vi ta och tuffa ut till våran bryggplats. Länspuppen gick så tyst så att jag trodde inte det här fungerade, men det är för att det är så pass mycket vatten så jag suger. Men nu är den igång. Så nu tömmer vi. Strömmen fungerar. Och min fänderbräda gör nytta. Då så hörni, då blir det för årets första båttur. Och den ska gå ut till bryggan längst ut här ute. Det är jag min plats. Det blåser sydliga vindar idag, så det blåser emot när jag lägger till. Men det är så lite vind så det är inga som helst problem. Jag klarar det själv. Och tamparna ligger klara på bryggan. Det är väldigt bra det här, för att jag kommer solosegla i stort sett hela sommaren. Så att då behöver jag kunna lägga till och lämna bryggan. Då åker vi. Årets första båttur. Inte så lång, men ändå årets första. We're about to get our minds right. Yeah, we can keep it going all night. Yeah, we're gonna drink until it's dry. Low lights settling in, the room is picking up. Feels like we're stepping in to shake the day right out. So go on and hit me again. This night isn't done, we're finally letting loose. We're pouring out the good times, and we ain't quitting till it's dry. We're about to get our minds right. Jag måste fokusera först på en pole bak. Och sen så ha lite fart framåt så jag nådde bryggan och så hoppa i land och ta tampa på bryggan och lägga fast. Det gick, men man får väl lite snabb i fötterna. För nya äventyr sommaren 2026.
Jag tror vi nöjer oss så för idag. Det är lite kallt faktiskt. Nu återstår bara att köra båtvagnen till båtgården och ställa av den där. Ja, det här blir ett litet bekymmer för mig varje år, ser jag. Jag klarar inte att köra långtradare och backa med sånt här släp. Så jag kan inte backa in på platsen här. Men 2 man så orkar man rulla den, så att jag får be en kompis komma med varje gång så kör in den så. Men nu släpper jag av den här och så får vi åka här lite senare här och backa in den här emellan.